Per Mobergs känga till Tilde Don Paula, tappar tålamodet, du tjatar. När Per Morberg gästar Tilde Don Paula i Efter Fem är han plötsligt inte så sugen på att svara på hennes frågor längre. Men du tjatar om det, säger Per. Stjärnkocken och skådespelaren Per Morberg, 63, är aktuell med ännu en ny kokbok. Lagar mat ute heter den och ska visa en ny sida av honom. I samband med boksläppet gästar Per folkkära programledaren Tilde Don Paula, 51, i Efter Fem. Per Morberg vill inte svara på Tilde Don Paulas frågor. Tilde börjar direkt med ett nyfiket fråga om boken. Man kan läsa stycken där man känner att nu har Per Morberg hittat lugnet. Känner du att du har gjort det? Absolut. Nu är jag färdig, svarar Per skämtsamt. Därefter tar programledarkollegan Henrik Alsterdal vid och berättar om Pers karriär samtidigt som han visar upp gamla bilder och klipp. Vad gör det med dig att vara ute i naturen? Frågar Tilde efter introduktionen. Men stjärnkocken vill hellre fokusera på något helt annat och uttrycker en viss besvikelse över hans introduktion. Jag trodde det skulle komma några scener från mitt skådespelande, påpekar Per och syftar på Henriks presentation. Men det gjorde det ju. Missade du det? Det var för att jag pratade med dig så mycket hela tiden, flickar Tilde in. Per Morbergs missnöje i Efter Fem, du tjatar. Per skrattar lättsamt och avslöjar därefter att han faktiskt planerar att gå tillbaka till skådespeleriet. Jag har en grej på gång som jag inte tänker berätta om, men som kommer bli av. Varför sa du A när du inte fick säga B? Det var väl onödigt, svarar Tilde som därefter försöker styra sig in på boken igen. Jag tänkte att du skulle komma med någon slags visdom, att du har hamnat i någon slags lugn nu, i och med den nya boken. Men den frågan vill Per helst inte heller svara på. Nej, men du tjatar om det. Eller tjatar, och tjatar. Du, försök. Nej, jag tror bara att det är lite mindre stressigt ju äldre man blir.